God morgon och välkomna till fredagssoffan. Idag så har jag den yngsta gästen vi någonsin har haft här i varma röda soffan en fredagmorgon. Det är Therese Fredriksson. 19 år får vi säga. Det är okej, va? Ja, okej. Vi lovar att vi inte ska tala om när vi har den äldsta gästen här. Men det är kul med den yngsta. Du är en av de yngsta anställda i kommunen också. Men du har en speciell anställning. Ja. Eller hur? Ja, ja. Kan du berätta lite om den? Ja, jag har då en yrkesintroduktionsanställning som det heter. Mm. Det innebär att jag har en tjänst på 100% inom vården. Mm. Men jag får betalt för 75%. Men jag, de andra 25 så går jag en handledare ja. Som jag går och som jag lär mig alla de här programmen som finns inom vården. Typ som Viva och Heroma. Sådant. Ja, en yrkesintroduktionsanställning, det är ju någonting som är ganska nytt, har ju funnits i, säkert i andra kommuner, men Borås har ju börjat med det i höst då. Och det är ett sätt där du och arbetsgivaren får testa lite. Vad har du för bakgrund då? Jag har gått vårdomsorgsutbildningen på Almos i 3 år, från 2011 fram till 13 juni nu, i år. Så jag har precis tagit studenten. Ja, och då gick du en inriktning då mot äldreomsorg. Precis, och precis. Vad heter det? Äldreomsorg och? Ja, jag tror det heter äldreomsorg. Ja, just. Ja. Det är som det är inriktat på. Det finns ju SOS också, men jag tog just inom äldreomsorg. Ja, vårdomsorgsarbete som det heter. Ja. Vad var det som gjorde att du valde den utbildningen och den tänker i den typen av jobb? Nej, men jag tycker om att hjälpa människor. Jag är en ganska social människa. Men så jag kan inte sitta på ett... Jag hade önskat att sitta på ett kontor hela mitt liv. Nu får jag använda mina händer lite mer och hjälpa människor. Så. Jobba med människor helt enkelt. Precis. Ja. Det behöver vi många som vill och som är engagerade för i Borås stad, verkligen. Och du började i höstas, va? Mm. Och jobbat några månader. Ja. Var är du någonstans då? I Björkhaga. På Björkhaga? Mm. Mm. I Seglora? Jajamän. Mm. Du bodde någonstans i närheten? Ja, jag bor i Svaneholm. Ja, så praktiskt. Ungefär en halv mil. Ja. Hur är det då? Jo, det är bra. Det är bra? Ja. Vad får du göra? Det är ungefär som ett vardagsliv för dig. Fast jag får bara göra det för andra. Ja. Jag får hjälpa dem att gå upp, ta på sig kläder, duscha och... städa deras rum och ge dem mediciner. Så det är i princip det som jag gör, bara att jag gör det för andra. Ja. Hjälper dem med det. Ja. Det som de behöver hjälp med. Ja. Har du, är det, hur många är det som bor på det boendet? 16 stycken. 16 stycken. Har du ansvar för några särskilt eller jobbar ni över hela? Nej, jag har inte det än. Men vi har SOA som det heter, socialt ansvarig då. Liksom som vissa utav mina kollegor har, men jag har inte det än. Nej, nej. Jag vet inte om jag kommer få det heller, men... Men, och den här... Det är ju en typ av provanställning, kan man väl säga, precis. Också. Mm. Hur lång tid kommer den att vara? Ett år framåt, så det är från 15 september till 15 september nästa år. Nästa år, så du har jobbat ett par månader då? Precis. Och det är förmodligen också så att man kan... Det kan ju vara så att du känner att men det här funkar inte riktigt, eller det var inte rätt för mig. Ja. Eller arbetsgivaren känner att... Ja. Ja, men den här personen kanske inte är lämplig. Ja, då. Precis. Så att det är en typ av provanställning, kan man säga. Och ett bra sätt för Borås stad att liksom visa upp sig som arbetsgivare också, naturligtvis. Yes. Ja. Vad säger du om det? Jag tycker det är ett jättebra sätt. Ja. Initiativ. Ja. För vad folk än säger så är det inte alltid jättelätt att få ett jobb direkt efter studenten. Man måste gå, i alla fall inte som en... Alltså, kanske måste gå som timvikarie i flera år innan man ens kommer tillsvidareanställning. Så jag tycker det är jättebra. Liksom. Det var lite roligt när man läste beskrivningen av den här anställningen. För alltid annars när vi rekryterar medarbetare så skriver vi ju ofta att man ska ha utbildning och erfarenhet. Men här stod det klart och tydligt att man inte skulle ha en massa erfarenhet. Utan det var det man skulle skaffa sig under den här tiden. Då. Ja. Och du är redan på god väg att få... Väldigt mycket, förstår jag. Ja, det går framåt. Ja. Än så länge går det bra.
Har du sa det här med att lära dig att handledningen är en del av att lära sig program, alltså verksamhetssystem då. Ja, precis. Tycker du det är kul? Ja, det är alltså det tycker jag. Alltså det är någonting som man måste lära sig liksom om man ska fortsätta inom år. Jag kan inte gå liksom 20 år och inte kunna programmen. Nej, och det handlar om att du måste dokumentera saker och så. Det är viktigt liksom för rutiner och dokumentation och så. Ja. Så även om du inte gillar skrivbordsjobb så blir det lite sånt också. Ja, det blir lite så. Ja. Det gäller i alla jobb. Man kan inte riktigt undvika det. Nej, det blir variation också. Precis. Mm. Och nu går det mot jul och sådär. Gör ni något speciellt på boendet under december? Ja, vi har lite grötfest bland annat. Sen så kommer Lucia, tror jag också. Mm. Jag vet inte riktigt, för jag har aldrig jobbat med jul. Så jag vet att vi ska ha en grötfest och lite sånt. Okay, så det skulle vara lite fullt upp kommande veckan. Det låter så. Ja. Kan du tänka dig då när det här året har gått och fortsätta om du får möjligheten? Ja, absolut. Ja, ja. Och vill du vara kvar i Seglora eller på Björkhaga? Eller skulle du kunna tänka dig att jobba någon annanstans? Jag skulle kunna tänka mig både och. Ja. Jag har varit på Björkhaga så länge. Jag var först som så här feriearbetare på Björkhaga i 3 år. Sen så har jag varit praktikant. Ja, ja. Och så sommar jobbar jag ju där också i somras. Då hade du med dig rätt mycket erfarenhet faktiskt. Ja. Lite hus där, men... Och jag skulle lika gärna kunna tänka mig vara någon annanstans också. Ja. Men eftersom jag bor i Svaneholm så är det ju jättepositivt. Praktiskt och positivt. Och jag trivs ju där också. Ja. Så det skulle gå bra vilket som. Ja. Härligt. Låter härligt. Var det någon av dina klasskamrater som har hoppat på det här också? Ja. Mm. Det är en som har hoppat på det. Mm. Så det... En nyfiken fråga bara. Hur var könsfördelningen på programmet? Var ni... killar, tjejer? Det var alla mest tjejer, men det var ju några stycken killar också. Men majoriteten var alla tjejer. Var tjejer? Ja. Mm, det är så. Mm. Men, jätteroligt att du kom hit, Therese, och gick upp så tidigt här på morgonen och tog bussen in till Borås och kom till oss i stadshuset och berättade om ditt arbetsliv som yrkesintroduktionsanställd, långt och besvärligt ord, men provanställd. Tack snälla för att du kom hit och berättade om det. Mycket. Och lycka till nu under det här året och hoppas att du fortsätter jobba med oss i Borås stad. Tack så mycket. Tack. Ja, tack så mycket. Säg hej och tack från fredagssoffan den här första adventsfredagen. Mycket glöggmys och pepparkakor i helgen. Och glöm inte bort att vi inviger den nyaste delen av Viskanpromenaden imorgon klockan 4 nere på Elektraparkeringen eller bakom Borås Energi och Miljö. Fantastiskt fin terrass ut mot Viskan. Där blir det ljus och rök och mycket värme och lite tal och bandknytning och så glögg och pepparkakor förstås. Hoppas vi ses där imorgon klockan 4.